Svettigt, tufft, är på gymmet, kör, kväll, musik i bakgrunden. Vad väger mest? Motivationen eller tröttheten? Motivationen eller tröttheten? Vad är det som ska vinna? Vad är det som ska vinna? Förtjänar du? Förtjänar du vila? Förtjänar du att ligga i soffan? Förtjänar du att ta det lugnt? Chilla? Förtjänar du att återhämta dig? Kolla på Netflix? Förtjänar du att göra massa skit? Kanske. Efter det här ska jag fan ligga i soffan. Jag ska inte göra ett piss. Jag har haft ganska tuff, svettiga så här arbetsdagar. Jag har ett eventuppdrag ute på ibland. Så igår satt jag i bilen 6 timmar. Kom fram sent till hotell mitt i natten Västerås. Upp, köra 7:30 idag på mornaden. Tillbaka hem ungefär 5:30 på kvällen. Vila, göra lite grejer, bygga business. Sen dra till gymmet, dra till gymmet, dra till gymmet, dra till gymmet, dra till gymmet. Köra, tjutta på, mata på. För jag vill inte bara låta tröttheten vinna i det här slaget. Lägga mig på soffan, det är så sjukt jävla enkelt liksom. Jag har inte tid med det. Jag vill känna att jag vill känna mig tillfreds, tillfredsställd. Och hur gör jag det? Jag drar till gymmet och kör en svacka. En svacka. Jag kör en sväng. Jag kör en svacka. Jag kan inte ens prata. Min hjärna är trasig. Jag tänker skit i det. Alltså, det gäller att komma igång och arbeta liksom. Det gäller att komma igång och arbeta. Kör hjärnet. Sen kan du vila. När du är förtjänt. Gjort du förtjänt av vila. Känn efter hur kroppen faktiskt känns. Ibland kan du vara sjukt trött och då kanske du har förtjänat din vila då. Men ibland tror jag att det snarare är åt andra hållet. 95% av fallen så kan du antagligen göra mycket mer än du tror. Du har en fantastisk potential. Det är dags att upptäcka din urkraft. Jag vill bara förmedla det. Ska jag köra lite till, sen drar jag åt helskotta härifrån. Sen ska jag vila. Kör hjärnet, mata på, get upp, get upp, get upp. Du är grym, du är fantastisk. Kötta på. Ha det gött.